Många misstar diskussioner för argumentationer och tror att man kan vinna en diskussion. Men det kan man inte. För syftet med en diskussion det är att man ska ta och lyssna på vad andra har att säga och sen säga sina egna åsikter. Man kan inte vinna en diskussion, utan det kan man bara när man argumenterar. Här kommer tre tips som gör att du kan ha en bättre diskussion. Nummer 1. Var aktiv och lyssna på vad de andra har att säga. När du har lyssnat, försök sen att se om vad du tycker om vad de har sagt. Håller du med? Håller du inte med? Varför är det så? Har du något annat som du vill lägga till? Alltså helt ärligt, tycker du det är rimligt att mellanmjölken kostar 15 kronor nu? Den kostade 10 spänn förra veckan! Va? Ja, jo, du har helt rätt. Eller så kan man göra så här. Alltså helt ärligt, tycker du det är rimligt att mellanmjölken kostar 15 kronor nu? Den kostade 10 spänn förra veckan! Ja, jo, du har ju rätt. Men samtidigt så har ju Sveriges mjölkbönder ganska så dåliga löner. Och jag kan lätt betala den extra femman för att korna ska få ett bättre liv. Vad tycker du? Ja, jo. Ja, det är grymt sant faktiskt. Tips nummer 2. Försök att få diskussionen att gå framåt. Det är lätt när man diskuterar att det blir så där pinsamt tyst. Och det är just då du måste se till att diskussionen går framåt. Du kan lätt göra det genom att helt enkelt ställa frågor till den andra personen. Eller ta vad de har sagt och se om du kan se det ur ett annat perspektiv. Så, visst tycker du egentligen att det är ganska så dåligt att äta för mycket rött kött, eller hur? Nej, verkligen inte. Det tycker jag inte. Men du, alltså, är det inte samma sak med fisk också? Eller tror du att det är bättre? Kan man äta det? Jag vet faktiskt inte. Alltså, jag menar, det är ju ändå rött kött och det är ju det som är det dåliga med griskött. Så det kanske är lika dåligt, men samtidigt är det fisk och de är inte så farligt feta och allt det här. Så nej, det kanske skulle kunna vara bättre. Tips nummer 3. Det är som sagt stor skillnad på att diskutera och att argumentera. I en diskussion så lyssnar man på varandra och helt enkelt försöker säga vad man själv tycker. I en argumentation då ska man försöka övertyga den andra och helt enkelt vinna. Vilket lätt kan bli ganska känslosamt. Alltså det finns ju ingen mobil som är bättre än iPhone. Den är lätt bäst. Nej, Android-mobiler är lätt bättre. Lägg av! iPhone är ju sjukt enkelt att använda! För att man är så dum att man inte klarar en Android. Du är dum! iPhone! Android! iPhone! Ja. Eller så kan man göra så här. Alltså det finns ju ingen mobil som är bättre än iPhone. Den är lätt bäst. Ja, fast jag håller inte riktigt med. iPhone är sjukt dyr för vad man får. Jag menar, en Android kan man ju lätt göra mer personlig. Ja, jo, fast iPhone är riktigt lätt att använda. Ja, i och för sig. Jag kommer nog ändå inte köpa en iPhone. Jag gillar Android bättre. Okej.